1, 2. Kör! Vi är iväg med lopp 13 där ett Rusolga logiskt tar täten, gör det före 2 Katsuki. 3 Mr. Granqvist, mycket snabb framåt via spåren. Luckan är till 5, dit är Sune. Följer det bakom, det gör 4 Lils Jonar. I spåren 7 Cessna. Avslutar gör 9 Fanron, 8 Miss Rapunzel. In i första svängen så är det ett Rusolga som håller täten. Här kommer 3 Mr. Granqvist. Som laddar bakifrån gör även 5 Dite Sune, 7 Cessna. Som invändigt om sig har 2 Katoki. Ut i spåren 9 Fanron. Som är på väg framåt via spåren och galopperar 2 Katoki. Ett Rusolga tar emot 3 Mr. Granqvist. Mycket snabb bakifrån kommer 9 Fanron. Mellan nästa 7 Cessna, 5 Dite Sune. Vi kommer upp till 500 meter. 3 Mr. Granqvist tar då täten. Gör det för det invändiga ett Rusolga som kämpar invändigt. Kommer till sina 500 meter. Gör det för utvändigen 9 Fanron som laddar ännu längre ut i banan. 500 meter är på 2.18 klockat på ett Rusolga. 3 Mr. Granqvist är den som leder. Mitt i banan kommer 9 Fanron. Med varvet kvar till mål nu som trea finns 5 Dite Sune. I andra spår 7 Cessna, 1 Rusolga. Längre bak 8 Miss Rapunzel. Invändigt 4 Lils Jonar, avslutar, gör 2 Katoki. Där har vi fältet, fortsatt med 3 Mr. Granqvist främst. Här kommer 9 Fanron som laddar en bra bit ut i banan. Där bakifrån även 7 Cessna, invändigt 5 Dite Sune. Luckan ner till 1 Rusolga. Då är 9 Fanron på väg att koppla grepp om ledningen. Vi kommer då till 1000 meter när Sara Järnberg kör till med 9 Fanron. Tar över ledningen för 3 Mr. Granqvist. Då har vi 1000 meters passering på 1.57,1. 9 Fanron i ledningen. 7 Cessna laddar då via andra spår. Invändigt fortsatt 3 Mr. Granqvist. Har med sig där bakom 5 Dite Sune. Luckan är till 50 platsen. Det finns 8 Miss Rapunzel för 1 Rusolga. Luckan ner till 4 Lils Jonar. 2 Katoki avslutar. Där framme så är det ett 9 Fanron. 7 Cessna upp på utsidan. Det är fortsatt med 9 Fanron för utvändigt 7 Cessna. Diskvalificerad nummer 3 Mr. Granqvist, Moa Rosenberg. Då är vi i slutsvängen. 9 Fanron håller någon längd ner till 7 Cessna som finns nätt utvändigt ledaren. Lucka skapas i 5 Dite Sune. Följer det bakom, det gör vi av spåren 8 Miss Rapunzel nu som fjärde. Vi närmar oss upploppsrakan med 9 Fanron. 9 Fanron som leder för 7 Cessna. Finns kort där bakom, sedan luckan ner till 5 Dite Sune. Bra spurtar nu även 8 Miss Rapunzel. Vi kommer in för upplopp med 9 Fanron i ledningen. 7 Cessna främsta utmanare där bakom 5 Dite Sune. Mitt i banan testar även 8 Miss Rapunzel. Dock en bra bit fram till 9 Fanron. 9 Fanron som drar undan från sina konkurrenter. Det är årets Bagge 3 som är på väg mot seger. Sara Järnberg och 9 Fanron. Diskvalificerad nummer 1, Rusolga, Tilde Hallviden.